Vesi tuleb sealt ära tuua ja just pista saada. Jah. Vesi jääb sööma. Muidu ei saa kuuma lekka pärast. Siis on olemas. Jah. Hernes pekki või lihaga või niimoodi. Seda ära soojendada. Külmalt ei ole hää, mul neid 4 tükki kaasas. Kaan tuleb ära võtta ja tuleks soojendada. Sooja vette vähemalt. Ei, kuule, aga... Üks lusikas mul on. Aga mis me täna teeme? Võib-olla seda seal, kus on söögitegemishkohad, seal on lihtsalt Teeme seal. Ei, aga mis me täna sööme? Mul on ka konserv. Konserve on küll. Mida ei ole vaja soojendada. Hakka praegu sellega soojendada. Mul on neid mitte Mul on 4 tükki nüüd. Seda soojendamist saab seda parem. Mul on neid konserve, mida ei ole vaja soojendada. Magamist vaatama.
sinu putka kohe vastas on kurat piiriharjutusväli. On jah. Almost repeating itself. Waterloo, I was defeated, you won the war. Waterloo, promise to love you forevermore. Waterloo, couldn't escape if I wanted to. Waterloo, knowing my fate is to be with you. Finally facing my Waterloo. My mind, I tried to hold you back, but you were stronger. Oh yeah, and now it seems my only chance is giving up the fight. And how could I ever refuse? I feel like I win when I lose. Waterloo, I was defeated, you won the war. Waterloo, promise to love you forevermore. Waterloo, couldn't escape if I wanted to. Waterloo, knowing my fate is to be with you. Waterloo, finally facing my Waterloo. So how could I ever refuse? I feel like I win when I lose. Waterloo, couldn't escape if I wanted to. Waterloo, knowing my fate is to be with you. Waterloo, finally facing my Waterloo. Waterloo, knowing my fate is to be with you. Waterloo, finally facing my Waterloo. Aldrig mer får jag se dig, inte höra din röst. Aldrig mer kan jag finna någon som ger mig tröst. Du gav bara löften som jag ej förstod. Nej, älskling, förstå mig. Aldrig mer kan jag tro. Gå inte nu, när jag behöver dig. Försök att tänka dig för, det kan ju bli för sent. Försök förlåta ett misstag som jag gjort. Och var förstående nu, min vän, gå inte nu. Farväl, adjö, San Marino. Jag vill aldrig glömma dig. All den skönhet du givit mig vid Monte Titano. Farväl, adjö, San Marino. Kanske ses vi nästa år, men varma vindar ger en vår i Marino. Jag vill ge dig en morgon
paperitikkana, pölemä kannessa lähes pölemä. Mulle tehtävät on aikaan ja ne matrassit tehtyä sitten. Tässä on ensin joletaan. Valittiin tietynä punaisen majajuurin tulevan vettä juuren. Ja kun te tuotteet valittu 2 kohdallaan. Sitten pahettiin paperit ja tuli karatoon. Sitten päädymme väliä antaa. Ja ne kyllä hehtapana ottuu. Armee pakottiin lisäksi suojajuuria ja armee irti. Komme on mikko kyllä hehtaa. Rikkuvaria juuria, Turun juuria. Kyllä brottinformation. Santa Maria, solens över snövita stränder. Vart jag mig i världen än vänder, ska jag aldrig glömma det du gav. Santa Maria, det vackraste som finns här på jorden. För evigt ska jag gömma de orden i hjärtats allra heligaste rum. Mississippi, inom mig jag vet hur du kallar gång på gång Mississippi med din sång ifrån nu till evighet. Hur du kallar gång på gång Mississippi med din sång ifrån nu till evighet. Hallå, hallå, hallå Västindien, vi kommer dit när vi får vind igen. Hallå, hallå, när vi får vind igen. Västindien, hallå. Hallå, hallå, hallå Västindien, vi kommer dit när vi får vind igen. Hallå, hallå, när vi får vind igen. Västindien, hallå. Så inga stormar når till med mig. Det är en fin gammal sång vi lärt varann en gång. Den lockar fram en sol på våran himmel igen. Skomaker Anton står lutad mot sin käpp och han blickar mot dansbanan ner. Bland björklöv och människor i trängseln där är ljushårig tös han ser. Han tittar lite extra när hon svänger runt i dansen med sin kavaljer. Hans hjärta bankar på hans kinder när han möter hennes blick och hon ler. Kom till mig med dina blommor medan jag lever och låt mig få njuta av en vår. Vänta inte tills jag är död och borta. Mer att då står först ströliljor i mitt hår. Låt inte din skugga falla här. Du har ju fått din chans.
försvinn. Jag känner mig fri, så tror inte jag är din. Låt inte din skugga falla här. Till en stad jag är på vandring. Synden där är utanför. Livets träd står där i blommning. Där som rosor aldrig dör. Jag hon var dotter till Näcken och kom över blomstrande ängar. Ja, hon var grann som en huldra och kallades för Lullilull. Med sina gungande höfter förförde hon gubbar och drängar. Och hennes böljande hår var som renaste, lenaste guld. Ivar Nordberg är här. En varm applåd för landshövdingen i Södermanland. Ivar Nordberg som kommer på lastbilen som en räddande ängel. För att man blir väldigt platt av en sån här buss. Ja, det är perfekt. Det är bra. Vilket härligt kaos. Hej, är det Ivar? Hej, välkommen. Nej, vi får åka runt hela vägen här. Hej, hej.
orienteringssporten. Och det beror naturligtvis på att orienteringen ligger mycket nära arméns normala verksamhet. En i sanning ansenlig skara människor. Oj, här fastnar man och har sig. I still have faith in you. I see it now. Är det ingen som känner igen sitt standard? Man hör ingenting här. Jag är med om att det är en imponerande syn, alla dessa representanter från olika håll i Sverige och Europa och världen. Eller hur? Ska vi pröva att göra en våg igen då, från höger till vänster? Nu gör vi vågen här. Och vem ser det där uppe i luften? Brandförsvaret här ute. På grund av stor brandrisk är all användning av öppen eld, sprit och gasolkök absolut förbjuden i och i närheten av tälten. Givetvis får använda kaminerna inne i tälten förstås. Dessa får användas endast på särskilda platser. Och det är grusytorna på torget. Det finns här på där flaggstängerna är. Ytor med grus. Och sen har vi särskilt gjorda platser vid gångvägen ut med sjön. Eldning direkt på marken är förbjudet. Var vänlig respektive. How inconceivable it is to reach this far. Do I have it in me? I believe it is in there. For I know I hear a big sweet song in the memories we share.
a couple of minutes ahead of Kirsty Ryman from Finland, 131.04. Hörby, landshövding i Sörmland i mål. Hans tid var springer han mot en tredje plats på dagens etapp. Det är den bästa utav de 3 etapper han har sprungit. Akerami, Ainari, Angela, 1-2 just nu. The things we did, it all comes down to love. Do I really do? No nii. Jüri, kas läheme? Hiljaks saame starti. Mis kell sul on? 11.52. 12 millegagi, jah. Hakkame minema, seal on vaadata kui palju. Hakka sättima. Joo. Korjab vahepeal vaarikaid ja neid. Kurat, ma eilegi vaatasin, et küll sööks vaarikaid. Kuule, kui see asi mul naljaks väga pööras, siis ma natukene aega sõin. Ma vaatasin, et ega niikuinii midagi välja ei tule ja jälle ilusad kabarad olid ja võtsin. No. Paneme riide ja... Aguleping, äkki sa soovid meile midagi öelda sellel puhul, uute käimade puhul? Head starti jalutamiseks. Te panete kohe 3 originaali kaupa küpsused poisid, jah? Det är så jag växte upp. Var bara en mantal. När det någon frågar. Det är så det var för mig. Jag kan lyfta flera tusen kilo. Jag kan ta mig över hav och land. Jag kan göra nästan allt som ber om. Võtame koti selga ja ega midagi teha. Känns som att mitt hjärta stannar. Försöker spela svår och stå emot, men du river mina murar. Jag vet inte vad du gör, men någonting som du gör, det gör mig svag. Vågar sig tacken av. Slutt å være så rett for å bli såret. Det trenger ikke være så. Jeg vet bare sånn du er. Men jeg kan ikke skjønne det. For du kan gjøre nesten alt ditt bedre. Men jag kan inte vara i samma rum som dig utan att jag tappar alla. Och varje gång du ser på mig känns som att mitt hjärta stannar.
försöker spela svår och stå emot, men du river mina murar. Jag vet inte vad du gör, men allting som du gör, det gör mig svart. Aldrig vågat visa mig svar, men det blir en annan sak. Det finns inget annat val, för med dig så vill jag vara svar. För jag vill bara vara i samma rum som dig, och jag vågar mista pusten. Och vad gav du ser på mig, följdes det som tiden stanset. Men jag kan inte vara i samma rum som dig utan att jag tappar andan. Och varje gång du ser på mig känns som att mitt hjärta stannar. Försöker spela svår och stå emot, men du river mina murar. Jag vet inte vad du gör, men allting som du gör, det gör mig svag. Han är också sån här lönpappa. Vad heter det? Otto eller? Jag sa honom på. Det är synd att de tar dig. Och nu har Anette Nilsson kommit till radion. Hon ligger trea där på 31-41 och 38 efter Ulrika Larsson. Det ska bli skojt att se hur det går då från radion till mål för Anette. Var det 24, Ja,
varvsleden absoluta världseliter. Det här är måttligt. Och nu har vi en nyttig på honom på. Veckan 18. 6 minuter snabbare än det var Niklas Bratt. Veckan 10 nu och det har slagit med 1 sekund av Mila Bernali. Så var det. Och då blir han 4 just nu på etappen med en tid av 61. Puketen juoksi päivän kilpailussa peräti 8 minuuttia nopeammin kuin ratametarin ihan aika. Miesten valion kokonaiskilpailussa Puketen johto tällä hetkellä 6 minuuttia ja 30 sekuntia.
Det är Maria Eriksson ifrån OK Hedströmmen som är 1,16 efter Annika Vilo och 33 sekunder efter Marita Vilo. Lägger den där kanske och sätter fast den igen. Followed by Ivo Strava from Latvia, then Egidus Kukinin from Lithuania, Josef Kubacek, Czechoslovakia, and then Viktor who is the first in the world now. I radion och är 38 sekunder före Annika Vilo. Anette Nilsson, en av favoriterna i V21, leder alltså nu i radiokontrollen när 25 löpare har passerat utav 100. Naisten välierössä uusi kärkiaika Anette Nilsson 38 sekuntia ja Annika Vilo on nopeampi. Bogdan, who is in the lead at the moment overall. Och nu är det dags för en intervju med Joakim Mickelson.
kuidagi lausa valesse piirkonda. Seal oli punkte tihedalt, käisin kõik kivid läbi, vaatasin üle, kurat ei ole. Lõpus küsisin, kurat, mul oli sealt läbi võsa hoopis naaber niisuguse platoo peal. Ja ongi tead, kive on iga... Kuidagi tulin vist eelmisest punktist tulin vales suunas välja. Tundub nii. Minu meelest mõnes kohas ei saa küll nagu aru, mõtled, et huvitav, mis pärast nüüd seda kivivahet on eelistatud, aga kurat, kaart on üsna täpne, aga tead, no minu meelest neid selliseid sarnaseid kivivahesid on seal, et vahest on pandud küll ikka, et on... Nii et ei tea. Tre dagar kvar du är med i sammandragningen allra högsta grad. Den slutar idag var... I klassen H20E så är förvarnat gårdagens sexa formannen. Mulle saavad esimesed punktid saatuslikuks nüüd. Eks? Täna oli juhtus sama, mis eile. Et ei saanud esimest jälle kätte või? Trampisin selle elektriliini peal seal ees nii palju. Ma ei tea. Ma vaatasin esimene poolt küll vist eriti seega, et pärast võib kaardi pealt vaadata. Ei no ma ajasin jälle mingisuguse, ütleme, väikse sellise kivi ajasin hoopis selle suure reljeefijoonega segi. Ei, seal on küll niimoodi, et tead, kogu aeg pead vaatama ja lootma, et vanajumal on sinu poolt, et näitab õige kõodi kivi kätte. Pärast ei olnud viga, siin selle eelviimasega oli veel natuke, noh seal oli vähe 5 minutit. Vaat eelviimasega ma panin mööda jälle ka, et sellest sinna läks jälle, ta läks 5-6 minutit jälle kaduma. Ma arvan ka, et mul läks 5, aga esimesega läks 15 kindlalt. Ma juba mõtlesin, et ma tulen ära, et ma ei saagi, ma ei suutnud üldse leida. Ei seal algus käisid küll mõned jah, ei ole nõutu näoga ringi, aga mine mõttes seal metsas käis keegi nõutult, aga tead, tulid välja. Lihtsalt esimesega ei tea, et lähed nii valesti peale, pärast polnud mingit probleemi. Ei tea, homse peale lood. Tävlingssambandet och mycket annat. Det är ju så att när man kommer till en sån här plats så är det inte bara det interna sambandet som är viktigt. Utan det är också den station som finns här. Den klarar bara 4 samtal samtidigt härifrån. Kanaler ungefär. Hur har ni lyckats att åstadkomma det och när byggde ni det? Och det tog vi ner en radiolänk och den teknik som behövs för att kunna genomföra ett sånt här arrangemang. Och på vilket sätt den tävlingen avgörs? No, rihkaa ja lõhki. Kuidas sul oli ka? Aga sellest kinkast tuleb veel hästi üles. Tegid ära ikka või? Ei, ta sai mu kätte. Häh? Uno sai mu kätte. Kes see Uno? Aga lõpetasid ikka 2,5. Varem, alla 2. Bakom målfållorna, men tyvärr har någon tagit ut. Så att ni som har muggar över eller koppar eller någonting, kan ni vara vänliga och låna ut era muggar så att de som Ei no lõpuks sain, aga siis oli 10 minutit aega veel, siis ma tulin seda elektriliini mööda hakkasin ära tulema, mõtlesin, et küll kurat. Ei ole ja mõtet ka. Miks? On ikka suur O-ringel, siin on suur mõte. Homme teeme. Igavest lipingut nägin ka kurat siin kuskil 2 korda. Noh. Kaarti ei ole kurat seal keskel. Aga teda ei ole veel. Et tema ka ei tee ära. Mina ei saanud esimesed kohe. Mina ka ei saanud esimesed. Ma panin Ett tips då till er alla som valesti funderar på eftermiddagen med att besöka Nynäs slott. Ma ka jurasin esimesega korra. Där går det bra att fika i orangeriet och ma läksin liiga paremale. att besöka och gå runt i slottet som har visningar där dagligen. Nynäs slott ligger bara ett par kilometer härifrån. Aitab minust. Aitab paremaid. Nyköping. A, Nore Westin, Vittjärv.
55 B1 Ove Hillström, Påg i Finland. 50 A lång, 45 A lång, Björn Nordin. Thomas Järpe IF 5man Finland. 21 A kort 1, Vesa Klemetinen, Jovan Oreiljas. A kort 2, Mikael Donner OK 77 Finland. A kort 3, Mikael Johansson, Gårdsby IK. Räägi jälle. Mis ta meile räägib? Kus sa olid? 2 tunniga. Trikki täna, et tund aega oli täis. Ja ma ei saanud eelviimast kätte. Täna oli edukas suund ja sain kätte. Ma ei saanud, ma esimesega. Jürit nägin 2 korda, teine kord ta ütles, et ta ajab. Jüri on juba tuši. Kõige hullem on see, et me olime 2 peale täpselt sama rollid kui kumbki üksi täna. Ega ei saa ikka päris targalt. Ei tea, kurat, esimesed absoluutselt. Tulin tagasi starti, ei leia starti ka üles. Ja siis olin teise punkti piirkonnas, siis võtsin teise ennem ära. Ja teisest oli hea tulla esimesest taga. Ja siis oli seal seda mööda põderda. Sain enam-vähem kõik sain vahepeal kätte. Kurat, eelviimane üks kivi siin. Küll ma rammisin üleval ja all. Ja pärast oli niimoodi, et ma olin 2 kätte. 37. Võsa sees. Täiesti võsa sees oli. 37 oli siit samas üleval, ma käisin seal pilti tegemas. Ei no selge, no oleks sa seal olnud. Jah. Aga ma ütlen, et ma leidsin kõik ümberringi kätte, 5, 6 ja ma ei tea, 2 numbrid oli seal vist, 4 pundi leidsin. Tiirutasin, lugedes reljeefi alla ülesse. Arenguruumi on. No huvitav tähendab niimoodi, et enam-vähem läheb. Ja siis tuleb niimoodi, siis tuleb mõni punn vahepeal. Kus oled absoluutselt. Absoluutselt. Ühesõnaga on veel ikka võimalus harjutada. Üldse nutta. No. Ma ei tea. Aga jah, esimese punkti piirkonnast ei saanud üldse aru. Sina ka või? Ma läksin valesse, seal olid tead niisugused paralleelsed need soonikud. Ma läksin valesse auku. Ega ma ei tea ka, kus ma olin. Ma läksin valesse auku. Aga kurat.
nummer 2 segrar på väg. Lyckas hitta sig loss. Suomalaista mielenkiintoista on Kaksarinta Jerker Puuman Jeppe-Ukko siirtynyt ensimmäisenä maaliin. Se voi tehdä. Och han har tagit ett problem att han blir satt i mål. Jag skulle vilja påstå att det här är Hanna Larssons bästa orienteringsår hittills i sitt liv. Hon har senast blivit världsmästarinna i stafett. Hon har som merit ytterligare Maria Sandström på upploppet, och jag tycker vi ska ge henne en applåd också, som idag blev frånsprungen på den sista etappen utav Hanna. Och stegen var klar. Ja, inte så här kom till sista. Man vet ju aldrig om hon kanske satt ett annat vägval eller något sånt där. Jag trodde ju att jag låg före, men man kan aldrig veta. Du vinner här nu D20-klassen och skogssportscup.
passerat förvarningen ens tillsammans 1,5 minut efter Johan. Ja, hela Skärstad närmar sig 5-dagarsradion. Sen har vi själva en radio ett par minuter efter och sedan kommer Jonny Fransson. Har en bricka där det står Umeå kommun på, kring Gavomure. Alltså... Sieltä Annika Viilon pitäisi sinne parin minuutin sisään viimeistään ilmestyä. Long one, Benny Blomster from Holland, and in age 21 AK1, Victor Colton.
människa som står i den orätt gott. Låt oss inte så mycket söka efter tröstade som att trösta.
tähe peale. Lähed peale?